Nu missar ju Liam där. Var är han? Det är riktigt härligt faktiskt. Det är så tyst, men ändå så högljutt. Alltså det är liksom helikopterna som gör ljud, men annars är det så helt knäpptyst. Helvete, nu kan jag titta här längre. Jag får sitta på den här. Det är så jävla varmt och det är skuggan och de är fortfarande som en jävla platta. Man skulle kunna steka ägg här på det. Ah, på riktigt alltså, man skulle kunna göra det. Alltså det är helt sinnessjukt, det här är skuggan och det är fortfarande asvarmt. Visst är det maffigt? Ja. Det var väl ändå värt att springa längs hela korridorerna på hotellet. Innan hit, eller hur?